Jag kommer söka. De hade på, nej, de har två som har rushat oss, Kolla ring. Nej. Kom igen. Det var ju så snyggt den här. Amigo har en standing marker. Han har gjort det. Han har gjort det. Svenskt OS guld. Det. Nej, det var en MV3. Nej, det var